Därför att vi tycker att man ska hedra de alla äldre som har byggt upp det här Sverige som är så, vi är så stolta över. Det tycker vi att man ska göra. Vi tycker inte att man ska överbeskatta dem. Men den förra regeringen menade ju att man skulle sänka skatten för de som arbetar just för att stimulera fler att arbeta. Vad var det som var så fel med den tanken? Våra äldre, de har ju faktiskt byggt upp det här landet. Och jag tycker inte att det är anständigt att de ska betala högre skatt på sin pension. Pension är uppskjuten lön och ska naturligtvis beskattas som lön. Men om det nu är så oanständigt och ni har så mycket pengar som ni pratar om, varför raderar ni inte hela den här klyftan? Ja, det hade varit väldigt svårt att göra givet att vi har många områden som är eftersatta och som också är viktiga för pensionärerna. Att vi har väl fungerande sjukvård, äldreomsorg, vi behöver satsa mer i skolan, vi har polis och försvar. Så det finns ju många angelägna områden och som det har varit när vi tog över det här landet med 60 miljarder i underskott så har vi varit tvungna att vara väldigt sparsamma under de här åren. Och det gör ju att vi nu har ett överskott och har större möjligheter att göra viktiga investeringar. Så vad är beskedet till pensionärerna idag med andra ord? Vi kommer att avskaffa den här orättvisa pensionärsskatten och vi kommer göra det i tre steg. Vi har tagit ett steg sedan tidigare, vi kommer ta nästa steg och sen kommer det vara helt avskaffat 2020. Och det kommer vi lägga fram i budgeten som jag presenterar. Och vad innebär det i plånboken då för en pensionär nästa år? Och det kan vara upp till 5 000 kronor om året som man får i en skattesänkning. Därutöver har vi höjt, vill vi också höja bostadstillägget så kan det handla om ännu mer än så. Det ligger nära till hands att tro att det här är valfläsk. Mer än var fjärde väljare är över 65 år och det här kommer ju i er valbudget. Varför inte tidigare? Ja, det är för att vi ärvde underskott på över 60 miljarder kronor i de offentliga finanserna. Så vi har ju varit tvungna att föra den stramaste finanspolitiken sedan budgetsaneringen. Men det gör att vi nu också har ett utrymme att kunna både betala av på statsskulden men också genomföra viktiga satsningar. Och för den här regeringen är våra äldre en väldigt viktig grupp. Därför att de har byggt upp det här landet. Ni har ju nyligen meddelat att ni höjer skatten på pensionssparande. Människor blev ju uppmanade att byta från vanligt pensionssparande till investeringssparkonton och höjer ni skatten där. Hur går det ihop med det här? Det är fortfarande ett skattegynnat sparande. Och sen kan det se viktigt att ha siffrorna klart för sig. Har man 50 000 på ett investeringssparkonto, ja då får man en skattehöjning på 37 kronor och 50 öre om året. Men är det inte bra med förutsägbarhet för de som sparar till pensionen? Men det är också viktigt att vi kan finansiera viktiga satsningar som sänkt pensionärsskatt till exempel. Kommer det ytterligare satsningar på reformer för budgeten nästa vecka? Det kommer att komma ytterligare satsningar i budgeten, mer än de vi har presenterat hittills, ja. Hur har ni råd med allting? Hur ska ni betala de här 4,4 miljarderna? Genom att vi har ett mycket stort överskott i de offentliga finanserna nu inför nästa år. Vi har ungefär överskott på 80 miljarder. Då använder vi hälften av det, 40 miljarder, till att betala av på statsskulden och 40 miljarder till att genomföra reformer. Så kan man driva en ansvarsfull politik.